Idag har vi Erik Penser tillsammans med Jyrki Eklund som är vd på Aino Health. Jyrki, vad gör ni på Aino för någonting? Vi tillverkar mjukvara som vi kallar Health Manager. Alltså meningen med den där processbaserade verktyg att hjälpa företagarna och offentliga sektorn att påverka till hälsokostnaderna och sjukfrånvaron. Kan du inte beskriva lite grann hur den här Health Manager fungerar? Hur går det till när någon sjukanmäler sig? Alltså, huvudmeningen är ju det att, om man kallar det tidig förgripande. Alltså det betyder det att om någon har svårigheter, till exempel är många gånger gå borta och orsaken är sjukfrånvaro, så borde ju manageraren eller chefen hålla diskussionen och fråga att hur kan vi hjälpa dig och så vidare. Men vanligtvis så många företagarna har ju de här guidelines att hur borde man reagera och vad borde man göra. Men ingen gör så. Och här kommer vår verktyg sen att hjälpa alltså hela processen. Är det sen frågan om chefen som ska hålla som här diskussionen med medarbetare eller är det sen HR-avdelningen som måste veta att vilka är siffrorna och så vidare. Eller till och med om det är företagshälsovård som måste ha bollen i handen. Så det här verktygen alltså styr hela processen så att det är någon viss person som har alltid ansvar att dra processen framåt. Och sen finns det också ju en väldigt häftig analystool, verktyg, statistikverktyg och sen också samtidigt följa det hur mycket pengarna använder företagarna i offentliga sektorn på det här saken. Men kan vi titta på ett exempel på det kundvärde som ni tillför? Jag har hört om Stora Enso till exempel. Kan vi ta ett exempel på hur ni reducerade deras kostnader och med hur mycket? Ja, Stora Enso var nämligen en av våra första kunderna som använde det här Health Manager Cloud Solution. Och när vi började så sjukfrånvaroprocenten i Stora Enso var ganska nära 8. Nämligen om jag kommer rätt ihåg 7,8%. Så det gäller det att ungefär varje medarbetare var borta lite över 20 dagar per år gällande sjukfrånvaron. Och vi fick lov att installera våra system och processerna och service och inom ett år så kom vi ner från sjukfrånvaron från 8% till 3,3% till exempel i Imatra Mill var de hade stora svårigheter. Och tillsammans så gällande deras räkningar så sparade de i första året ungefär 7,8 miljoner euros. Ni har ju idag er kärna i Finland och planerat att expandera till både den svenska och den tyska marknaden framöver. Hur ser det på den svenska marknaden om man jämför det mot den finska? Det är väl inte så stor skillnad mellan svenska och finska marknaden. Sjukfrånvaroprocenten är ungefär lika på samma nivån. Största skillnaden kanske är det att om man tänker privata företagarna så storleken av privata företagarna här i Sverige är mycket större än de är i Finland och det finns mycket mer av de här stora företagarna. Och sen samtidigt skulle jag säga det att här i Sverige pratar man mer om de här sjukfrånvaron, psykisk hälsa och så här. Alltså den är på något sätt accepterad att prata om de här sakerna här och det tycker jag att det är väldigt cool. Därför att när man vågar prata om sakerna sen försöker man också få hjälp att korrigera dem. Hur kommer ni att jobba för att bygga upp de organisationerna i andra länder? Som kund, kommer man behöva ringa in på engelska till exempel eller kommer ni ha lokala center? Hur tänker ni det? Ja, alltså den här vår helpdesk service så det måste förstås fungera som lokal service. Alltså man kan inte ringa in till finska helpdesken och försöka få hjälp till sin sjukdom. Alltså det måste vara faktiskt lokalt och där, om svenskan ringer in så måste man svara på svenska. Och samma gäller på andra länderna. Tyskland är det tyska och England är det den engelska. Så det är det som så man måste göra det. Men betyder det lokala kontor i länderna eller kommer ni ha internationell personal? Ja, det absolut betyder lokala kontor i länderna. Och här nu i Sverige när vi är på väg att starta den här operationen här så vår huvudkontor ligger i Lund. Men helpdesken ska vi inte sätta i Lund.
Och orsaken är det att jag tror att ingen förstår om man ringer till Lunds helpdesk vad de svarar. Så det ska bli någonstans på norra delen i Sverige. Ni planerar nu att, eller ni planerar att lansera Safety Manager under 2017 och avser att gå in på tyska marknaden och fokusera på industriella kunder. Vad är Safety Manager för någonting och varför är det en naturlig övergång från det ni gör idag? Ja, alltså om man tittar på hälsoprocesserna eller safety-processerna så de är nästan likadana. Alltså en viktig sak är den att om det händer någonting så alltså informationen går genast till rätt platsen. Samma sak gäller på hälsosidan och safety-sidan. Och här vår verktyg, den här Health Manager, den är ju processverktyg. Och därför kan den hantera just väldigt bra också sakerna som gäller safety. Och sen finns det också där en mobilapplikationen så att medarbetarna kan genom skicka meddelande om någonting har hänt eller filma vad de har hänt och så vidare. Alltså frågan är ju det att hur hanterar man med informationen och att informationen är på rätt plats på rätt tid. Ni planerar en notering på First North och kommer i samband med noteringen ta in drygt 46 miljoner kronor. Vad ska de här pengarna gå till? Ja, alltså vi kommer ju ursprungligen från Finland var vi har kört genom de här processerna och utvecklat verktygen och servicen. Finland gör redan positiv result och den växer sig själv. Så de här pengarna vad vi söker nu går, jag skulle säga, direkt till svenska marknaden och öppna också tyska marknaden. Och nu gäller det också att var använder vi de där pengarna är främst till marknadsföring och försäljning. Sista frågan då. Varför anser du att tittarna ska investera i just Aino Health? Jag skulle säga så att om vi pratar om till exempel sjukfrånvaron och hälsokostnaderna som gäller företagarna eller offentliga sektorn. Så det är för mycket pengar på bordet. Alltså någon måste göra någonting åt saken. Och Aino Health är en av de första som har, hur skulle jag säga, proven track record på den här branschen. Vi har visat resultaterna, vi har visat hur systemen fungerar. Och jag tror att det är väldigt viktigt till många företagarna att hålla sin competitiveness, att satsa på medarbetarna och de här processerna. Alltså det är ju frågan om lönsamhet också och också på andra sidan sustainability. Så jag tror att om vi tänker på hela marknaden så vi pratar ju om miljarder euro eller USD. Så det är väldigt attraktiv marknad och man skulle nästan säga att det är för mycket pengar på bordet. Alltså man måste satsa på de här sakerna. Och därför blir det också intressant investment story på de som vill vara med. Vår målsättning är ju att vi ska bli salesforce.com på det här helt branschen. Okej, okay. Men det vill jag tacka för att du ville komma hit och framförallt lycka till med noteringen. Tack ska du ha. Tack.